Sittero, storo, liggero. Lär dig en fras med exempel. Kort förklaring. De här uttrycken betyder att du sitter, står eller ligger och håller på med någonting. Det är ett sätt att visa att du gör något just nu. Jag ger exempel i presens, preteritum och perfekt. Sittero. Jag sitter och läser. Jag sitter och fikar med en kompis. Jag sitter och tittar på TV. Satto. Jag satt och läste. Jag satt och fikade med en kompis. Jag satt och tittade på TV. Suttit då? Jag har suttit och läst hela dagen. Jag har suttit och fikat med en kompis. Jag har suttit och tittat på TV hela kvällen. Står då? Jag står och lagar mat. Jag står och väntar på bussen. Jag står och pratar med Kalle. Stod och jag stod och lagar mat. Jag stod och väntar på bussen. Jag stod och pratar med Kalle. Jag har stått och lagat mat hela dagen. Jag har stått och väntat på bussen i en timme. Jag har stått och pratat med Kalle fram tills nu. Ligger då? Jag ligger och vilar mig. Jag ligger och läser en bok. Jag ligger och tar igen mig. Låg då? Jag låg och vilar mig. Jag låg och läste en bok. Jag låg och tog igen mig. Legat då? Jag har legat och vilat mig. Jag har legat och läst en bok. Jag har legat och tagit igen mig. Skriv gärna egna exempel. Fråga om något är svårt. Och prenumerera gärna på kanalen. Klicka gärna på den lilla klockan så får du aviseringar när jag gör nya filmer. Och så ha en bra dag. Hej då!